Ja, hör nu upp lilla vän. Hör nu upp lilla vän. Du har sagt inte men. Du kan packa och dra. Och det är redan idag. Ja, jag borde syna dig. Men slumpen gav mig en chans. Så plocka ihop din pick och pan. Och stick någon annanstans. Vad hette hon, Jens? Det är bra. Va? Vad hette hon? Vilken? Anne Enger. Stein var det på slutet. Landstein. Och ja då. Hon är med i OEU. Det är OEU. Ja. Från Ungern från hon. Med i OEU. Ja, visst det. Hon är inte med i EU, nej. Nej. Norge är inte med i EU. Nej, jag vet det. Då blir vi med i OEU då. Ja, OEU, oj, OEU. Om det är sant. Är du den där Anne, hon var sent med Centerpartiet, norske hon. That man, he seems to be the strong, conceited kind. That man, it seems to me, has nothing but a smile to offer. And I wonder if he suffers deeper than a chasm, lighter than the bus. Plain enthusiasm, well, how much is it worth? He's rainbow.
disappear one night in spite of all those promises. But what I say is not what he said. Lina Nyberg heter hon. Ja. That man heter hon. Fru Sundborg har fått för sig att gå ut i natt. Klätt i vita kläder och i Solvalla hatt. Radion säger det blir vind och plågat väder. Men fru Sundborg har fått för sig att gå ut i natt. Hon kunde väl spela bingo på någon lokal, tömma ett par singo för idrottens sak. Men att gå i vita kläder i sådant usselt väder, det ser bara konstigt ut och ger upphov till prat. Fru Sundborg har fått för sig att gråta i natt. Att gråta i ösregn och i Solvalla hatt. Hon har en liten egenhet att hålla sig själv i handen. Fru Sundborg har fått för sig att gråta i natt. Hennes ögon är svarta av mascara och ensamhet. Kinderna är matta ut i all enkelhet. Hon ser ut som en främling ur en utländsk roman, där hon beslutsamt går sin väg genom stan. I handen har fru Sundborg ett fotografi. Det hittar man senare i ett plastetui. Där ser man en flicka som var söndagsklädd. Hon ler mot fotografen, verkar lite rädd. Vänder man på bilden får man se vad hon skrev. Det började så fint, men sen blev det som det blev. Och jag är trött på fru Sundborg och på hennes ensamhet. På att hålla henne i handen ut i all evighet. Fru Sundborg står vid strömmen, så hoppar hon i. Klätt i vita kläder är hon äntligen fri. Hon är på väg till himlen, men hon flyter åt Södertälje. Och hatten stannar kvar för att berätta vad som skett. Ja, hatten stannar kvar hela natten i en vik. Och imorgon ska vi dragga och föra statistik. Och vi ska väcka våra pannor och fundera mycket i om hennes handling var galenskap eller vacker poesi. Visst var det första dagen va? Hon var här? Vem? Cecilia Marklund, heter hon inte så? Hon, Maskdamen. Hon som kommer mask. Kom. Och är du snäll så kan det gå. Men är du snygg så
finska pinnar. Jag ser pengar, jag ser pengar. Det vill vi kinder, för fattig och för rik. Jag ser pengar. Jag har en rancho i Guatemala. Om fröken Larsson vill följa dit, där har jag kaffe, miljoner bönor, men ingen kvinna tillräckligt vid. Jag älskar blicken, den blåa vena, den fina handen, det gyllne hår. En egen häst kan jag er förläna, kalkoner, grisar och många får. Ni älskar kaffe, då väl följ med mig. Ni älskar franska och viner bröd. Allt finns där uppe, man kan förse sig. Man blir försörjd, lider ingen nöd. Ack, fröken Larsson, vi är så blyga. Både ni och jag, men det går väl an att ställa frågan, när vill ni flyga? Dit bort med mig som är äkta man. Herr Leonardin, jag tackar eder. Ett ärligt ord fodrar ärligt svar. Jag är ej ensam, fast jag är ogift. Jag kan ej lämna min gosse kvar. Ack, fröken Larsson, där har vi ägget. Och vilken lycka är gossen rar. Jag vill gå hem, raka av mig skägget, bli ung och nygift och fosterfar. Jag går med på, jag går med på. Kalla mig Hildur, vad heter du? Jag heter Fredrik från Federico. Och det var stiligt, och jag som fru. I Guatemala, vad ska jag heta? Senora Larsson Leonardi. Hildur, vad sägs om champagne på detta? Och min dom Fredrik, vad du är. Hildur, vad sägs om champagne på detta? Om min dom Fredrik, vad du är fin. Ja, det är ett speciellt. Hejsan. Tjena. Heter John Bertil Lundén. Vad håller du på med? Ja, jag testar musklerna. Du vet, man måste träna sånt också. Ja, men så det, vad höll du på med? Ja, du vet, det är så här, va? Jag menar, du vet ju det här, jag har sett det på det här. Men vi vill ju överleva, va? Mm. Och då har vi liksom vissa strategier för att överleva. Jag menar, vi letar mat. Och hur ser vi ut när vi letar mat eller är intresserade? Vi ser så här ut. Vad fan då, var är tjejen? Jag har suttit här och spanat liksom på kaféet. Mm. Vad gör de där hunddamen till exempel? Va? Så är man ut så. Mm. Men om man då blir skraj för det man ser och vill fly. Mm. Då ser man mer den fan läraren där borta. Läskiga grejer. Va? Mm. Om man inte kan fly men man liksom trängs upp. Ja, då blir det just som du gör. Då blir man förbannad. Va? Och attackuttrycket. Det ser ut så här. Mm. Och sitter vi en stund så här. Va? Då blir det jävligt främt. Mm. Och om man då inte kan nå sitt resultat som då är att leva, va? Mm. Varken genom att fly eller genom att fäkta, då underkastar man sig och då blir ansiktet så här. Ledsent. Ja, desperat, ledsen, förtvivlad. Mm. Allt det där.
Och så om vi så här vill bli kompisar med folk, alltså det bästa, vi vill jobba i grupp, va? Då blir vi så här, fan, du och jag hänger ihop, kul. Vi blir glada. Det här uttrycket som du hade på mig för att sluta här då? Ja, det är när vi vill avvisa någon. Äckel, avsky, blä. Kurs, va? Och då är man ju klädd så här med slips och grejer, stil är tuff. Alltså man är det de hatar mest, va? Och så stressad förstås, det var på klockan så här. Jag stod och skulle ha en korv i korvkiosken då för att liksom tanka upp lite grann innan. Vacker vårdag på Djurgården i Stockholm. Kommer en kille från, ja du vet, B-laget kanske man ska säga. Som du sa, från ledighetskommittén i alla fall. Och han var jätterigt berusad och förbannad, va? Så han gick liksom från bord till bord så här. Hörru du din rackare, ska du smaka på den här, va? Ska du smaka? Hörru, ska ni smaka på den här, för fan? Och så vidare. Mm. Läskigheter. Mm. Folk blev ju skraja, stack iväg och till sist var bara jag kvar. Snyggt klädd, slips. Så jag tänkte han spara mig till sist då, liksom, för jag är värsta offret, va. Och hur skulle jag klara det där? Jag tänkte jag kan bara göra som han gör. Jag speglar honom. Så jag ställde mig där i min snygga kläder och såg ut så här. Blängde lite grann. Så fick han syn på mig och kika från ena hållet och så kika från andra hållet. Och så sa han så här. Hörru du, din rackare. Du fattar i alla fall vad jag menar. Och så kom han fram och snackade med mig. Fortfarande förbannad. Men jag menar inte på mig. Nej. Och sånt kan vara skönt ibland. Om du då som du håller på med. Jag ska säga att du heter John Bertil Lundén. Jag presenterar aldrig någon gång. Men... jag har ju presenterat mig själv. Jag hörde en predikant. Be en bön för en död bekant. Om Johansson sköts väl, sa han, så har han en plats vakant i himmelens höga hus. Men om han har levabus, riskerar han att gå miste om det himmelska harpobrus. Medborgaren, tänk om inte fanns. Men en sak är ganska klar. Om mor hade haft mustascher, så hade det varit far. Jag hörde en general. Han höll ett offentligt tal. Om vi fick bättre bomben, så han förbättrade svår moral. Ty mycket försvaret fanns, så rövade svår balans. Och om en fiende anföll oss, så hade vi ingen chans. Medborgaren, tänk om inte fanns. Men en sak är ganska klar. Om mor hade haft mustascher, så hade det varit far. Hon sa jag är monogam. Men om jag vore ogift nu, så skulle du få en kram. Jag både vill och kan. Men om vi kysste varann, så kunde ju någon se det och berätta det för min man. Medborgaren, tänk om inte fanns. Men en sak är ganska klar. Om mor hade haft mustascher, så hade det varit far. Det som kallas natur. Finns många lustiga djur. Men om en tjur bär sig åt som en ko, är det banne med ingen tjur. För min personliga del tar jag aldrig någonsin fel. Så om en kamel kallas dromedar, är det banne med ingen kamel. Medborgare, tänk om inte fanns. Men en sak är ganska klar. Om mor hade haft mustascher, så hade det varit far. Om mor hade haft mustascher, så hade det varit far. Om mor hade haft mustascher, så hade det varit far. Ja, och det var Kire Ljung och det var till Leve Peters. Var det Cornelius som har gjort låten, Kire? Ja, det var en Cornelius låt tydligen. Cornelius. Här har vi väl en människa som har kroppsspråk, eller hur Jens? Som en laggårdsdör, ja just det. Nej, nu ska men, vi ta lite musik. Jag önskar mig upp och där ringer det. Hallå, ja. Alf Lillpröjsen. Apropå det här. Lille vackre Anna, om du vill. Hör mig med själ och hjärta till. Jag är öm och drogen och till kärlek mogen. Tycker om att vara jäv och gill. Minns du hur vi lekte alla dag? Det är bra att skola för mig det. Smekande varann som mor och far. Den grus i sanden, rädde ler med handen. Nack, så rätt och lustigt livet var. Gav David. Yes, tack. Men den glada tiden snart försvann. Förbi till det. Du fick lära tröska och jag spann. Det är tvärtom.
Du gick i vall i skogen och jag körde plogen. Mera sällan såg vi varann. Har vi någon vers till? Jag tror det. Men vi vände till himmelen. Så är det, bra. Där vi träffar far och mor igen. Blev vi åter unga, börja åter sjunga. Kärleken är livets bästa vän. Ja, det var någon vers som var borta. Ja, det var bra. Ja. Tack. Ja, tack så mycket. Hör, ja, var du nöjd? Var du nöjd med det? Ja, det var jättebra. Ja, du glömde någon vers där i mitten, aha, men det kanske inte gjorde så mycket. Ja, nej då, det var jättebra. Tack ja, ska du ha. Hälsa hon först då. Ja. Hej med dig. Hej. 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 Ja. Kan vi inte hurra för svenska landslag? Jag vill bro in. Ja, vi tar det sen. Hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Birgit Björkman. Hej på dig. Hej. Välkommen. Välkommen. Välkommen här. Gustav. Oj. Du svarte sirenare, kom spela en sång. Ingen vilja glömma som var en gång. Du svarte sirenare, du lägger sordin på smärtan i själen med din violin. Ja, bra. Låt stråken sjunga om var själv du dröm. Vad fin. Om alla minnen som i den du göm. Du svarte sigenare, kom spela en stund och hjälp mig att glömma för en kort sekund. Men bravo, bravo. Kan du vara sådär? Nej, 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 nej. Jag ska bara tala om att den där har jag sjungit i radio. Har du? Ja, och då sjöng du TV. På 50-talet. Jaha, ja. Ja. Nu fick du en stor applåd här också. Från ja, tackar så mycket. Alla som sitter här. Ja, tack ska du ha. Krädd i norska färgerna idag. Ja. Vitt, kan röd, inte ha blå. De där skorna igen. Visst kan man det, om man är halvnorsk. Det är fruktansvärt. Om man är halvnorsk kan man ha vad som helst. Mm. Spela Tröndebrua då. Ja, oh, jag tror halvnorsk. Nej, jag kan inte. Kan du... Tralla. Kan du någonting på han? Nej, jag är inte musikalisk alls. Nej. Kan du vissla då? Nej, ni får spela han. Nej, vi kan han inte. Nej. Jag har aldrig hört biten. Jo, jag någon... har hört han också. Men, är det en 70 eller vad är det för dig? Nej, du får inte, det är en vals va? Har du något annat du vill höra då? Ja, jag kan ta någon Povelrammel annars då. Povelrammel? Ja. Rammel. Han med Rammel. Naturbarn då? Nej, den ska vi spara. Den här. Och måste åka och sjunga. Kurra sång. Kurra sång. Kan det där kan du texta på. Vi låsa bannar, ser du? Vi låsa bananas för Göteborg och styra Atlanten för utan sorg. Men strax därpå titta himmelblå, då rutan kan anna för en annan sorg. Då har gana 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 dela. Vad säger du? Mina texter. Och banana gana gana gana. Alla då måste vägen till kurras och gynga så. Kapten ursäkta jag sjunga så. Men stäck min sömn till sista höst. Bland husbilsen över och tummeldun. Samlas i bidara, svänga dit. Samlas i bidara, svänga dit. Banan inte väntas att skynda på. Mot Curaçao, låta gungan gå. Lamma, varavara, bombo, varavara. Banan inte väntas att skynda på. Mot Curaçao, låta gungan gå. Step i magarna samlas all denna mat som förut har legat på skilda fat. Rock får den tittaren i krog och frågar passerande alla då. I magarna mötas all denna mat som förut har legat på skilda fat. Samma fat får den passar en mikrom och frågar passerande alla då. Måste vägen till kyrras och gynga så. Kapten ursäkta jag sjunga så. Svem till svem till sista lunds. Där rusar Genever och tummeldunds. Samlas i bidara, svänga hit. Samlas i bidara, svänga hit. Varannan det väntar så skynda på. Mot Curaçao, låt den gungan gå. Varannan inte väntar sig skynda på. Nej, Salén inte väntar sig skynda på. Nej, Salén inte väntar sig skynda på.
gång. Mot Curaçao, låta gingan gå. Mot Tokyo, låta gingan gå. Mot Luleå, låta gingan gå. Mot Järvsö, låta gingan gå. Ja, det var inte det bra. Det värsta jag var med om. Ja. Det var svettigt tack, det här. Jag vet inte om du märkte det, men vi spelar faktiskt samma låt alla tre. Ja, den här gången så. Och nästa gång kan ni väl den norska valsen då. Ja, det ska vi ta reda på. Den ska vi lära oss. Tack, hej sönder. Ja, tack så mycket. Tack och tack. Hej med dig. Hej. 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 Vi tar en till. En till. Hallå, hallå. Hallå, ja. Hallå. Vem är det? Hallå. Hej, hej. Hej, hej. Välkommen. Hej. Ja, tack ska du ha. Vad heter du då? Ann-Marie Larsson. Ann-Marie Larsson. Ann-Marie. Och ringer ifrån? Kungsbacka. Hopp. En, två, en, två. Och kaffe utan grädde är så kärlek utan kyssar. Och kärlek utan kyssar är väl ingen kärlek sig. Om vi i skogen vandrar eller upp på havet kryssar, får inte fattas kyssar eller inte grädde sig. Minns när du köpte flaskan eller tuben ner i bon. Naturgrädde ska det vara skyddsmärke, flickan med korn. Kaffe utan grädde är så kärlek utan kyssar. Och kärlek utan kyssar är väl ingen kärlek sig. Yes! Tack så mycket! Tack och tack. Du, är det kvar? Ja, jag är kvar. Ja, du fick lite grann på den där. Det var en sån där grusedojan. Hittade det på 70-talet, ja, bland annat. Ja, de var nästan lika bra som ni. Ja, tack. Tack, tack. De hade det som en reklamlåt, tror jag, på 40-talet, långt tillbaka. Ja, att de skulle... det är en gammal låt, ja. Three days of snow in Birmingham. Thought you were one. Just
Lina Nyberg. Tack Lina för att du kom hit. Har ni fått någon mälla? Hur går det med korsordet? Bra. Jag har fått ett brev här. Vill du ha en? Alltså du har fått en nu. Dock till höst med resten. Jag måste protestera i jämlikhetens namn mot att bara de manliga tittarna får njuta av den söta servitrisen. Apropå laggårdsdörrar då. Var har hennes trevliga och sexiga fästman med krimmelmössan tagit vägen? Ja, han har försvunnit någonstans, August. Jag vet inte var han är någonstans. Det är en trånande Olga här som vill att du ska komma hit, August. Tack, John Bertil, för att du kom hit. Såg jag snäll, ut? Nej, du såg just bra. Tuff. Och tack för att ni kom också. Vi syns igen imorgon med nya friska tag. Men titta, ska mälla igen? Nej, men han gnäller över min bakan. Varför ska ni bråka? Titta långsidan. Vänta, ja, det är jättefint. Hallå, Jens. Det är Jens. Det är jättefint. Vi behöver inte prata så där. Så fort sluttexterna kommer så får, då ska ni på klaga. Vi kan nej, bara det klaga. Jag tycker han gör det bra. Ta en karamell här istället. Ja, tack. Ja, ta två. Nej, men varför kan du inte byta ut det sista mot Järvsö istället för en ungefär? Men det är nog, alltså du har inte fattat det. Du ska vara världens centrum över det där. Nej, det är inte så, mig, Jens. Har du stått Njutånger? Nej, jag har inte men stått Jens, det heller. Men Jens, Njutånger är ingen by, det är tillstånd. Men man har inte stått Järvsö, det är väl det jag pratar om. Alltså här står jag... Yeah!